N95 är Nokias senaste multimediamobil och det första som slår när man tittar på den är den annorlunda designen. Vad är det som skiljer den från tidigare modeller? Ja, vad som skiljer den här är det är den första multimedia-computer med dual slide-funktion. Det vill alltså säga att vi har en vanlig funktion som en mobiltelefon, men man kan också slida den åt annat hållet och så har man plötsligt en videospelare, musikspelare-funktion. Sen har den också några nya funktioner under skalet. Ja, precis. Den är ganska häftig den här. Vi har lagt till GPS, navigationsfunktion och maps för 100 länder. Så man kan verkligen säga att här har du inbyggd navigation för hela Sverige, hela Norden, hela Europa, om du vill. Och kameran är mer kraftfull än vi har sett tidigare också. Ja, precis. Det går jättefort i dessa åren. Men just den här har vi lagt i 5 megapixel med Carl Zeiss optik. Så det är vår vassaste produkt, rent kamera. Men den har också inbyggd videokamera som tar ganska bra video, VHS-kvalitet. När det gäller att surfa så finns det också större möjligheter i N95 än tidigare. Det finns inbyggt HSDPA. Ja, precis. Den här stora skärmen gör ju att det är jätteintressant att surfa vanliga hemsidor. Och det är bra för skärmen för att verkligen få en bra upplevelse. Så har vi också inbyggt VLAN och HSDPA, det vill säga Turbo 3G. Och där går det alltså att ladda ner hemsidor med 3,6 megabit per sekund. Det vill säga att det tar typ 2-5 sekunder att ladda ner hela webbsidan. Så det är ganska snabbt.